Polis överallt vid kvarter. Bruce ser i vart jag än går. Övergrepp och våld är allt jag ser. Bandan så skit, bandan så får. Varför bandan så skit? Varför ser de som barnungar? Varför kan man aldrig sätta dem på plats? Varje dag ser någon dö. Ett trött på alla, snutar och keffa. Alla är samma. Det är dags att gå någon förändring. Lyssna på folket, lyssna på oss. Vi är alla människor. Polisen står inte på vår sida. Politiker står inte på vår sida. Ingen står på vår sida. Ingen står på vår sida. Varför kan man aldrig sätta dem på plats? Är du rädd att dö? Vi skjuter dig med ett skott. Om du står i vägen så blir det knas för dig. Är du rädd att dö? För min bror hamnar på häktet. Ainas barn varje dag i min trakt. Tabben går i full fart. Är du rädd verkligen att dö? Är du rädd att dö? Varje dag ser vi som ett hot. Aina är en fitta som gör vad de vill. Många har gått bort, men vi är många kvar. I orten sitter jag och röker värsta gåsen. Är du rädd att dö? Hasch lite min ficka, smaka topperone.